Ok, estamos de ver a posto andet. E cojun en tre o poitul ex, elicame ex saknar lesning. Min motivering är ju grafisk. Det är den som är min motivering. Så jag skulle visa min graf. Nu då. Det är från förra uppgiften. Skulle skriva 3 upphöjt till x. Och sen har vi x. Okej, så ser ni att de kommer inte att träffas. Mm. Det betyder att de har ingen lösning. De kommer aldrig att träffas. Okej, det var min motivering.